Han är inte bara en deckarförfattare av bestsellerklass. Hans olika affärer verkar också gå lysande. Enbart på sitt bokskrivande drar han in 20 miljoner kronor per år. Ett av hans stora intressen är investeringar på börsen, inte minst inom startup-sektorn och medtech. Nu tänkte jag vi skulle träffa Leif GW Persson för ett samtal om aktier, investeringar och börsaffärer. Varmt välkommen upp på scenen, Leif GW Persson. Välkommen. Tack, tack. Ja, mycket folk här. Ja, det är mycket folk. Mm. Det är det faktiskt. Och det heter den bästa drivkraften. Ja. Mm. Och sen tror jag ju att du lockar en och annan också. Därför att, vad säger du? Jag tror att du lockar en och annan också, helt klart. För att... Ja, de vill tjäna pengar på mig. Det är därför man... Ja. Men det är faktiskt så här att du toppar ju väldigt många så här undersökningar över vilka eller vem vi svenskar gillar mest. Vi vill ha dig som tomte. Vi vill också ha dig som granne, har sett. Toppar du. Och reklamansikte är också en av de mest eftertraktade faktiskt. Vad tänker vänta, du om det? Vänta, det där är inte jag. Det där har de snott om. Är det sant? Ja, det var bra att jag såg, för då ska de stämma sedan imorgon. Där har vi en intäkt till. Men hur känns det då att det har blivit ett fenomen på det sättet? Jo, det är klart att det är trevligt. Det vore hyckleri och påstå något annat. Ja. Men anledningen till det där tomte och grann och resällskap och sådär, det beror ju på att folk inte känner mig då. Jag lovar, fråga mina barn om vad de tyckte om mina insatser som tomte. Eller mina grannar om vad de tycker om mig som grann. Det finns faktiskt... Jag hittar faktiskt ingen undersökning där du toppar listan över livspartner. Nej, men det har jag ens att det är inget. Ja. Ja. Men det är den tredje. Men du är ju väldigt mycket överallt i media. Det kan ju inte vara en tillfällighet. Gillar du det? Ja, det har sina sidor, ska du veta. Det har jag. Men en sak är väl, om man ska säga varumärkesmässigt, då måste ju Leif GW Persson vara värt hundratals miljoner. Det var faktiskt någon som sa det när jag gjorde research på det här. Ja, det är... Hur känns det? Men, nej, just den biten har jag inte exploaterat. Jag har ju ett engagemang för SVT och där får du knappt köpa någonting på Blocket. Nej. Ja, nej, det är så faktiskt. Det är hårt. Ja, och det har jag fogat mig i 10 år. Ja, är det värt det? Ja, men det är ju smakfråga, det är inte så att jag svälter, va? Nej. Jag tänkte faktiskt att vi skulle prata om det. Du brukar inte ha emot att berätta om dina ekonomiska framgångar, eller? Vad sa du? Jag hörde inte. Du är inte direkt någonting emot att prata om dina ekonomiska framgångar, eller? Nej, vilket, mina barn tycker inte om det. Gör de inte det? Men då de är ju inte här, tror jag, eller? Ja, någon kan nog vara här. Ja. Men... För det är så här, om man kollar 2016 så omsatte ditt bolag över 23 miljoner med en vinst på 8. Ja, det... Hur gick det 17? Ja, då omsatte de 35, men jag har ju fler bolag än de där ni skriver om. Ja. Men hur känns det då? Är det viktigt? Ja. Är det viktigt att tjäna pengar? Ja, men det vore, och även det vore hyckleri att säga att nej, det gör detsamma. Det gör det inte alls. I mitt fall så handlar det om att spara tid. Jag kan göra det jag vill och vid behov kan jag be folk vara åt helvete. Ja. Ja, och det är alldeles utmärkt. Ja, det låter skönt. Ja. Men du har ju också, men du gör ju någonting aktivt med dina pengar. Därför man skulle väl kunna säga att du mer eller mindre är en affärsängel. Men jag är ju bort då. Ja, men du är med i väldigt många investeringar. Ska vi kolla? Jag tror vi har en bild på en del av dem i alla fall.
Vad sa du? Mina... Nej, det har vi inte. Jag ber om ursäkt. Men du investerar mycket, bland annat inom medtech. Hur kommer det sig? Alltså, nej, jag försöker hitta företag innan de når börsen. Ja. För sen blir de så vådligt dyra. Och då har jag ju... Dels så kan jag en del om säkerhetsapplikationer. Va? Okay. Alltså alla företag inom security. Ja. Och sen så har jag gamla kompisar som är läkare. Och några av dem har varit väldigt kommersiellt framgångsrika också. Och det har gjort att jag blir intresserad av medicinsk teknologi. Ja. Så att det är där jag investerar i stort sett. Sen har jag naturligtvis en gammal traditionell sån där börsportfölj. Ja. Med stabila och väl avkastande aktier. Sådana där som man slipper ligga sömlös över. Men det som jag satsar pengar i, det är sådana där bolag inom de sektorerna som jag känner, och jag försöker hitta dem innan de kommer till börsen. Ja. Vi har ju några där, jag tyckte det var intressant. BioWorks Technologies. Vad sa du? BioWorks Technologies. Ja, den har, där ligger jag back en mille. Men där gick du in, du är en av ankarinvesterarna. Ja, jag var en av de största ägarna. Hur kom du in på nej, det jag bolaget? Jag kör på med mer. Nej, det finns inget fundamentalt som har ändrat min uppfattning. Däremot är det så att marknaden, folk trodde ju nu blir det sånt där va, rakt upp i skyn, och sen när den då bara gick upp 50%, då börjar de sälja. Och nu är det en av de stora initialinvesterarna som ska lägga ner den typen av verksamhet. Så då blir det säljtryck på aktien. Ja. Men nu, jag tycker nog den är prisvärd. Så då köper jag mer av den naturligtvis. Sen finns det ju andra som fortfarande handlas över dubbla introduktionskurser. Just det. Som jag skrev upp här. Sensagen, ja. Det är en höjdare faktiskt. Och sen har jag då köpt in ett bolag där jag tyvärr inte fick vara med. Det kom som en överraskning. Ja, men det är en rysare alltså. Och det heter HD Wireless. Jag kan tänka mig sådär, väck mig mitt i natten så ska ni få... De sysslar med positionering, rörelser i realtid, i tid och rum och kommunikation. Och där finns hundratals säkerhetsapplikationer. Va? Och där det finns säkerhetsapplikationer, där kan man tjäna mycket pengar. Så att, nej, de blir jag lite småvarm. Jag har gått ut här Annette däremot. Men där tjänade jag väldigt mycket pengar. Den noterades i 19 och som mest handlades den i 55 inom 48 timmar. Det är en hygglig börsuppgång. Men anledningen till att jag gick ur dem, det var inte att jag misstror deras produkter, men jag tror de verkar väldigt knepigt att nå ut till marknaden. Okay. Det här är ju en aktie kan vara jävligt tilltalande så där rent fundamentalt, men de måste också nå marknaden. Men hur, det är ändå en ganska riskfylld typ av investeringar att gå in så tidigt. Vad har du för strategi då? Vad sa du? Vad har du för strategi? Nej, om jag gillar något så försöker jag ju lägga på mig så mycket som möjligt. Jag måste vara en av de absolut största ägarna i HD, Wireless. Jag skulle gissa att jag och närstående, heter inte så. Mm. Jaha. Ja, åtminstone 3% äger vi nog. Okej. Okay. Men hur går det till då? Blir du uppraggad av de här bolagen? Eller? Nej. Folk hör av sig hela tiden och erbjuder mig saker. Så jag kan ge exempel på sånt där som jag då har visat ifrån mig. Ja. Ja, dels öl, vin och brännvin med kändisar på etiketten. Det tackar jag nej till. Ekologisk snus. Ja, nej, det var ju helt... Det gick inte ens att räkna på, va? Nej. Och sen så var det en jök som ville bildförstärka till kikarsikten. Det tackar jag också nej till. Men sådana där får jag hela tiden. Ja, det kan jag tänka mig. Jag hade kunnat tänkt mig en Leif G.W. Persson öl, faktiskt. Ja, nej, jag dricker knappt öl. Det gör inte det? Nej. Det hade varit en bra logga. Nej, vodka är jag svårt begiven på däremot. Ja. Men så har du SVT, va? Ja, det är det. Ja. Det är klart. Det är klart.
Men hur mycket pengar... Säga vad man vill om SVT, men där dricker man inte. Det märks på programutbudet. Men du, hur stor krigskassa har du? Hur mycket går du in i varje av de här mindre bolagen? Ja, alltså jag går ju in efter min ekonomiska resurs. Jag allmänt sett avråder jag folk från att hålla på med aktier. Attraktionen, just, den beror väsentligen på att pengar är gratis än länge. Precis som min gamla bekant Turbo Johan sa här, så tror jag att det kommer att vara så mycket länge till, va? Att pengar är i stort sett gratis. Men det är svårt att hitta alternativa avkastningar. Ja. Och bankerna, vad kan de erbjuda? Ja, i räntemässigt är det ju en vanlig madrassförvaring. Ja. Och det är ju inte tilltalande av två skäl. Och då blir det aktier, och det skapar ett tryck så där generellt. Så. Men du, vi var inne det tidigare, du är en megakändis. Du är inte rädd att folk ska haka på det du köper bara för att... Jo, men det är ju mitt problem att jag... Men jag har ju faktiskt lyckats några gånger, de har aldrig blivit klara över min existens. Ja. Men jag har ju ett problem när jag går in som corner investor i en ny etablering av ett företag, och att då är jag offentlig plötsligt, va? Ja. Då kan jag inte hålla stål. Men de som har gjort det, de har inte haft anledning att ångra sig. Inte på det stora hela. Ändå avråder jag dem. Det är nästan hopplöst att förvandla 1 miljon till 2. Men det är ingen konst. Man ska vara ren idiot för att misslyckas att förvandla 100 till 200 miljoner. Det är säkert. Det är naturligtvis en stor orättvisa, va? För den procentuella framgången är ju densamma. Men det sammanhänger just med att marknaden gynnar starka aktörer. Och ju starkare en aktör är, desto mer begärlig är han eller hon för marknaden. Mm. Och det är bra om man kan ta det till sig. Ja. Faktiskt. Annars är ju enklaste sättet att bli miljonär är att börja med 100 miljoner, var det någon som sa. Ja, det har ju sett många exempel på här ikväll. Men om vi kommer till... Men Turbo Johan, han hade ju inte en spänn han drog igång, va? Nej. Han kallas för Turbo Johan i vänkretsen. Men han har ju väl tjänat en del pengar, han har dragit på sig en del som inte gillar honom och vidare värst. Va? Ja. Så blir det förstås. Det men större bolag då? Du har en annan portfölj också. Så ja, vad har du för favoriter där? Nej, jag kan räkna upp det. För mina döttrar, de har ju fått mitt bolag som håller på med sånt här. Ja. Traditionella placeringar typ. För att jag vill inte ha sånt där. Men de vill ju sova gott om natten. De har följande aktier. De har Novo Nordisk. I och med att hela västvärldens befolkning håller på och äter ostbågar, så kommer hälften av dem att få diabetes. Sobi är en klockren uppköpskandidat. Ja. Och sen har jag Sandvik som är ett mycket högteknologiskt svenskt verkstadsföretag. Ligger långt framme. Och sen har jag Skanska som har byggrätter som är lågt bokade till väldigt stora värden. Sen har jag Holmen som har en väldigt konservativ värdering av sitt skogsinnehav. Ungefär hälften av marknadsvärdet. Och sen har jag en nischbank som heter Resurs Holding. Just det. Det är det hela. Och det är inget märkvärdigt. Det är inte så marknaden skakar när jag reser nu. Men och slår man ihop dem så har de en direktavkastning på 5%, va? Och det är ju inte fel, va? Det är hyggligt. Och du behöver inte ligga sömnlös. Och sen har du... Jag menar, Fredrik Lundberg, det är ju ingen fattig man. Kommer han att bli fattig? Svar nej. Nej. Ja. Det kommer han inte att bli, va? Vad är det i aktieägandet som intresserar dig då? Tycker du det är kul eller är det bara ett nödvändigt ont därför att du har kapital? Nej, jag tycker det är skitkul. Ja. Dessutom är det lätt. Att lösa ett spaningsmord är 10 gånger svårare än att hitta ett bra företag. Mm. Vet du vad? Vi ska passa på att ta en fråga från publiken.
Mm-hmm. Oj. Vad tycker du om kryptovalutor? Bitcoin? Jag är för dåligt påläst då. Jag är för dåligt påläst. Så att, ja. Sånt där som jag inte kan. Och där, jag är 73 år. Va? Så att egentligen ska man ju inte lyssna på en sån. Men grejen är den att sånt som jag inte kan och som det tar för lång tid att lära sig, det undviker jag då. Och det där, nej, det är inte värre än att det tåget får gå utan mig. Nej, det kommer inte komma ut någon Leif G.W. Persson Bitcoin-variant. Verkligen inte. Och enligt SVT inte så mycket annat heller. Nej. då tar vi en fråga till faktiskt. Oj, vad investerar romankaraktären Evert Bäckström i? Vad skulle han ha, hur ser hans aktieportfölj ut? Nej, han har inga aktier. Han är skapt som en guldhamster. Han försöker ta över huset där han bor och så där. Han har en idé om att bostadsmarknaden kommer att fortsätta rakt upp i skyn och sånt där. Och så. Mycket går ju till brännvin och allmän skörlevnad. Det är inget merkantilt före det, men det ska ni vara klara. Jag tjänar en förskräcklig massa pengar på honom. Ja. Mycket mer än vad Bäckström kan föreställa sig. Jag sålde honom till USA. Ja, hur har det gått? Ja, de gjorde den absolut sämsta tv-serien i mannaminne. Och då tänkte jag så här, om det här, jag fick förskräcklig massa pengar för det. Och det var det som gjorde att jag överlevde. Va? Varje måndag så kom det en check som var som en tågtidtabell. Ja. Och då tänkte jag, jag får ta det den vägen. Men sen la de ner efter 13 avsnitt och då är jag jätteglad. Och min agent, han blev också jätteglad för nu har han sålt igen. Ja. Perfekt. Ja, jag kan du, det med aktieintresse, du kände ju Jan Stenbeck. Ja. Han var ju utomordentligt begåvad. Han var ju kanske Sveriges främsta företagsbyggare. Hur fick du några tips av honom? Ja, inte sånt, men vi hade väldigt trevligt när vi umgicks. Ja. Hans problem var ju att han var ju så road av att göra av med pengarna. Ja. Ja, och sen kom de här döttrarna in och de är ju inte så roade av den biten. Utan de är ju såna här konsolideringspersoner. Och Jan hade naturligtvis, eller om han kanske gör det, roterat till sin grå. Han ville ju hela tiden hitta nya grejer. Men det var en utomordentligt begåvad man. Jag var i New York en gång och det var långt tillbaka i tiden. Och då går vi över något torg där på Manhattan. Och då kommer en tomt i en sån här mobiltelefon från 80-talet. Ja. Och den var ju stor som en tegelsten, va? Och då säger jag till Jan så här, att det fan var patetiskt. Alltså. Vem kan tro på något sånt där? Och då säger han så här till mig att om du visste hur fel du har, det hade jag då. Och samtidigt så han har ju då köpt in sin Millicom. Ja. Nej, det var ingen dumskall. Nej. Faktiskt. Och han hade ju sina sidor naturligtvis. Han åt ju ihjäl sig bland annat. Men jag hade inget ont då. Du har ju sagt att lösa brott och satsa på börsen påminner om varandra. Kommer du ihåg det? Ja, det är klart. Det är samma sätt att tänka. Som jag sa, att ett spaningsmord är svårare än att hitta ett fungerande företag. Att det senare är naturligtvis mycket mer lönsamt. Va? För att när det gäller det första så får du ju, det är ju annat då som du kan räkna hem. Att du skipar någon form av rättvisa. Så där. Vilket intresserar mig mest, tveklöst, det där med att lösa spaningsmord. Vi ser ju mer brott på börsen också, eller det känns så i alla fall, kring insiderhandel och sådär. Men hallå, det är ju som dopning inom idrotten. Varenda norsk skidåkare har ju astma. Nej, jag trodde att astmat i min enfald, att de satt och hostade i törn och åka skidor var inte att tänka på. Eller också behöver de någon särskild typ av, de har sådana läppproblem. Alltså.
Det är ytterst märkligt. Det är lika bra att släppa loss det. Låt alla hålla på och härja. Sen kommer marknaden säga ifrån eller insiders. Och sen kommer de här idrottsmännen att dö. Ja, då har man vet löst du vad? Ja, vi följer ju förstås dina affärer med spänning. Det har varit väldigt trevligt att ha dig här. Mm. Tack för pratstunden, Leif. Ja, det är trevligt också.